Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Skidskyttestudion. För ovanlighetens skull befinner sig våra skidskyttar hemma i Östersund där träningen rullar på i full fart. Det har gått en månad sedan träningsåret drog igång och vi är inne i en period där många av de årliga testerna ska genomföras. Testerna gör man för att kunna följa utvecklingen och man gör dem vanligtvis två gånger om året. En gång på våren och en gång på hösten. Ett vanligt test är submaxtestet som är ett rullskidtest inne på rullband. Och jag fick följa med när Sebastian Samuelsson och Lin Persson gjorde sina tester. Så vi ser hur det gick. Det var som det brukar, ganska jobbigt. Man tänker att det ska gå ganska bra, men man blir trött till slut ändå. Jag tycker ändå känslan var bättre. Jag tycker jag har fått en bra start på det här året, så jag tror att jag ligger väldigt bra i fas. Så vi får se när det har testat sig. Det är ju bara en faktor av många, men man brukar kunna se lite grann i alla fall. Hur tyckte du det var? Det känns bra tycker jag. Vi får se vad Herman säger, men ja, god känsla. Hur är det att göra ett sånt här test? Ni gör ju det varje två gånger om året. Ja, precis. De här testerna är submax helt okej. Okay. Då behöver man inte vara så illa mående innan. Sen är det där max-testerna när man ska upp och trycka ut allt man har i kroppen. De är lite värre. Då är man lite mer nervös innan. Räcker det inte med att åka rullskidor på bandet? Måste du springa också? Måste springa också. Nu har vi... Efter testet så blir det lite löpintervaller. Så att just nu är man inte jättetaggad, men det känns skönt med det gjort. Ja, mycket knappar, slangar och saker in i den här labbmiljön. Jag blir lite nyfiken på hur det fungerar där inne. En som har stenkoll på det hela är Andreas Kårström som tidigare var testledare under såna här tester. Och när jag ändå hade honom i krokarna så passade jag på att ställa några frågor till honom. Men om man ska förklara det riktigt rent konkret, vad innebär det? Ja, man kan säga så här, ett submax-test är lite grann som på att bilen jämför hur mycket man drar. Till en viss nivå så får inte våra åkare någon större motor. Motorn är densamma, den är lika stor. Men däremot så gör man ett submax-test för att se hur mycket man drar i olika hastigheter. Ungefär som en bil har olika förbrukning vid olika hastigheter. Så vill vi se att våra åkare blir bättre vid högre hastighet och drar då mindre energi. Submax, och varför heter det submax? Ja, men submax hör man ju nästan igen på ordet att det är det gamla ordet för under, eller det latinska ordet för under, sub och max. Så det är ett test som vi gör under den maximala förmågan hos den aktiv. Och varför gör man det här testet? Om man inte vill att de ska köra max, det gör de ju på tävlingar. Ja, men man kan säga så här, att oftast så har individer som har kommit upp till en viss nivå, framförallt på vårt A-lag, de har ganska svårt att förbättra den här maximala kapaciteten. Man når ofta ett visst tak. Så den stora förändringen som händer till exempel i ett världscuplag eller ett A-lag, det är att man förbättrar sig på det som är under det maximala. Att man blir mer effektiv, man kan åka snabbare med lägre belastning. Och det är egentligen det som kommer påverka sen när man är i tävlingssammanhang. Ja, spännande att få en inblick i hur det ser ut här i de här labbmiljöerna och hur testerna går till. Det var allt för den här veckan. Tack för att ni har tittat. Hej då! We'll be right back.